Idag befinner jag mig i Madersjö, förorten till Nybro. Hit ut på vischan har inte tomten hittat med alla julklapparna, vilket har lett till att en häxjakt har startat efter tomten och hans paket. Idag är jag här för att intervjua en av dem som är ute och letar efter tomten och paketen. Ja, men jag har varit ute och letat efter 4-5 dagar i sträck. Har inte sett skymt idag, va? Och har inte fått en blund med sömn. Jo, men när jag hittar honom, jag ska klippa hans tung. Han ska klippa hans öra. Och jag ska göra kaos med han. Ja, men ni kan kolla här bak. Jag har full med grejer. Jag ska ta den här tomten alltså. Ja, men jag ska ta alla. Alla samma namn. Alla tomter. Tomter. Tomter mot tomter. För tomter Lisa. Alla. De ska du. Ja, men du. Ni vet hur. Ursäkta. Jag måste ta det här. Margit. Hallå du. Jag måste sticka. Om man sett han. Om man sett tomten pappa.